är Jan Lindgren och är kampanjledare i Piratpartiet. Ja, och jag heter Anna Troberg och är vice partiledare. Jag tror att vi kan tillföra ett integritetsperspektiv i riksdagen som har saknats de senaste åren. Inte bara ett integritetsperspektiv utan ett informationspolitiskt perspektiv. Titt på upphovsrätten och det här med data, internet som är så svårt att förstå. Vi kan det här. Vi vet hur man gör. Ja.